Uppgift 40, bestäm talet a ändrar resfunktionen y är lika med a plus 14x minus x upphöjt till 2 så att funktionen får maximivärdet 100. Vi vet att det är maximivärdet därför att den, vi har negativ i x upphöjt till 2. Så vi har maximivärdet. Grafen ser så här. Så, lite ledsen. Okej, men vad vet vi? Maximivärdet betyder att vi har y är lika med 100. Vad vet vi här också? Där är 100. Så har vi 100 så. Och x kan vi lösa egentligen genom att vi vet att x hittar vi genom att lösa symmetrilinjen. Så om jag ska säga först nu då, ska jag göra först att y är lika med 0. Den ska jag göra först. Så har jag 0 är lika med a plus 18x minus x upphöjt till 2. För att sätta in dem i PQ-form så har jag multiplicerat negativ 1. Så har jag 0 är lika med, gör jag ordning, x upphöjt till 2, det blir positiv minus 18x minus a. Den som intresserar oss är den här delen. Den där delen är vår p, negativ 18, dividerat med 2, som är 9, positiv 9. Det betyder min symmetrilinje är x är lika med 9. Så min x här, x-koordinat här är 9. Så om jag har 9 redan, x och y-koordinat, så kan jag leta efter a redan. Så y är 100. A vet inte jag. 18 multiplicerar med x som är 9. Subtraherar med 9 på y till 2. Så har vi 100. A. 18, 180 minus 9. 171. Ska titta på min miniräknare om jag har gjort rätt. 18 multiplicerar med 9. 162. Just det, 180 minus 18 naturligtvis, inte 9. Okej, 162. 162 där. Minus 81. Så har vi 100 är lika med a blir 3 minus där då 14, 4, 243. Där har vi båda 11, 243. Så a skulle vara 343. Och jag vet inte vad jag tänker ibland. Därför att den här är inte 243. Jag måste ta bort dessa. Därför att den här är inte negativ. Så 162 minus 81. 162 minus 81. Och det är 81. Positiv 81. Så har vi positiv 81. Minus 81 där istället. Så den här. Eller den där tar jag bort. Så det här är jag med. 81. Så den här blir 0. Vad blir den då? 19. Ja, 19.